Dale. Stina Trygg här. Lägesrapport. Dag 10 i radiostudion. Jag går nu ner för trapporna, ner till källaren. Det är mörkt och endast några få glödlampor lyser upp stengången ner till källaren. Det är fullt av spindelväv och damm överallt. Jag ser en dörr där längst nere. Och den verkar vara öppen. Dale, det verkar vara någon slags stor verkstad här nere. Jag ska försöka slå igång lamporna. Vad är detta? Dale, jag står i en större sal och i mitten av salen står någon slags enorm maskin. Den ser ut som någon märklig radiomast. Den är rödlackad och har ett svart hölje av något material omkring sig. Och masten verkar vara av någon metall. Och inte ett dammkorn täcker ytan. Och vad står det där? Oregon Pine. Dale, vad kan detta vara för maskin? Och varför har Margareta den i sin källare? Vad är det som pågår? Slut på diktafonjournal 10 december. Jag måste upp igen. Jag måste lugna ner mig. Just det, dagens lucka. Välkomna till Melpomalias julkalender denna 10 december. Idag kommer vi att få höra fortsättningen av följetongen Julexpressen. Men först blir det en scen ur drömdagboken av mästerverket Van Munk. Det namnet känner jag igen. Jag vill berätta 2 drömmar för dig från året som gått. 2 drömmar som har en gemensam nämnare. Den ena drömmen får du höra en annan gång. Men den andra, den tar jag nu. Det här drömde jag tidigt på året vi nu lever i. Exakt en månad efter att min farfar hade dött på ett ålderdomshem. I drömmen vaknade jag tidigt, vid 06 på morgonen. Jag ska till mitt arbete, arbetet med kor. Men jag vaknar inte upp i mitt hem där jag somnat kvällen innan. Jag vaknar upp hos min farfar, på landet där jag växte upp. I timmerhuset på höjden, bland alla träd som fortfarande lever. Inga kalhyggen i min dröm. Farfar lever ju inte längre, men i drömmen är han vid liv. Jag går upp ur sängen nyvaken, men jag har ändå en inspirerad energi, glädje, som en dag i mitt liv då mycket känns bra och det finns saker att uträtta. Jag kommer från helt fel ända av huset, från köket, och går in i det stora rummet där tv-apparaten står. Vårsolen lyser friskt och starkt genom det stora timmerhuset, men min syn är grumlig eftersom jag inte har några linser i ögonen.
Jag hör hur farfar är på väg in i rummet. Genom porten från andra änden av huset. Men jag kan inte se honom. Jag koncentrerar ögonen för att min syn ska bli bättre. Jag vill se min farfar äntra rummet. Men jag ser honom fortfarande inte. Min syn är bra och jag ser rummet tillräckligt. Men jag ser inte min farfar. Jag hör honom ju. Nu borde han ha kommit in. Nu borde jag ha sett honom. Jag känner av hans närvaro. Men jag kan inte se honom. Där vaknar jag. Till och med en kort tid innan min väckarklocka ska ringa. Klockan är 06 på morgonen. Jag grämer mig över att jag vaknade och att jag inte fick chansen att drömma vidare och se min döda farfar vid liv. Tack Mästerverket, och nu över till Julexpressen. Vad kommer att ske i dagens avsnitt? Spetsa era öron, för här kommer tåget. Helvete var det där som herr Hoffman hade i sin last. Vad fan var det? Det var en massa som rörde sig i märkliga, ryckiga, äckliga rörelser och stanken. Samtidigt så vill jag. Jag vill träffa den igen. Se den. Igen. Röra vid den. Vad fan tänker jag? Röra vid den? Varför skulle jag vilja göra det? Skärp dig, Harry, för fan. Jag måste slänga av den. Vid nästa station, då ska den av tåget. Så jävla enkelt är det. Så ska jag slänga ut den. Jag ska slänga ut den härifrån. Eller först vill jag se den. Sen slänger jag av skiten. Fan vad äcklig den var. Så jävla äcklig och så motbjudande. Om jag bara fick hålla i den. En liten stund. Helvete. Jag måste tillbaka till herr Hoffmans kupé. Okej. Jag ska bara gå tillbaka till den där kupén. Och se den en gång till. Kanske röra vid den. Nej. Bara titta. Träffa. Sen slänga ut. Mary! Var har du varit?
Jag har tagit hand om en passagerare som var lite överförfriskad. Men hur är det med dig? Du ser ju sjuk ut. Skit i det du! Har du sett en passagerare? En viss herr Hoffman? Nej. Herr Hoffman har jag inte sett på ett bra tag. Okej, bra. Fortsätt med vad du nu gör. Det blir bra. Det blir bra. Stick nu! Konduktören! Konduktören! Säg Harry. Harry! Vi måste stoppa tåget! Vad fan säger du? Vi måste stoppa tåget! Vi kan inte stoppa tåget. Ja, men det är farligt! Kusliga saker kommer att komma ombord om vi inte stannar tåget nu. Kusliga saker? Vad svamlar du om? Kusliga saker kommer att hända om ni inte stannar tåget och ställer in allt resande. Är du från vettet? Folk måste hinna hem innan jul. Men de kommer inte hem. Ni för inga människor hem. Ni för dem till. Lyssna nu väldigt noga. Det händer ingenting här ombord. Och ingenting kommer att hända här ombord. Tåget kommer att stanna vid nästa station. Sen kommer tåget att fortsätta och stanna vid stationen. Efter den och stationen efter den. Och fortsätta så som det alltid har gjort. Och alltid kommer att göra. Vad är det som är så svårt att förstå? Jag ser framför mig att tåget står still på rälsen. Det är något som hindrar oss från att resa. Och det är bara du som kommer att se vad det är. Vi står alla still i snön och sen vandrar vi mot någonting som vi inte förstår. Men det är någonting som du för oss till. Och sen kommer vi att stanna på en ytterligare kuslig plats där ingen kan röra sig. Jag ser att du kommer att tänka på det. Jag ser att du kommer att tänka på det. Men Harry, när du är i lokförarhytten, se vad som står framför tåget. Vad som blockerar vägen. Det är bara du som kan se. Nu får du lägga av. Vi får låsa in dig i arresten. Det här är inget tåg, utan en kuslig plats. Och du vet om det. Och hur kan du veta allt det här? Jag ser vad som kommer att hända. I hålet drogs min hjärna ut och splittrades över tid och rum. Medan jag klättrade så blev jag allt mer ett med tiden. Tiden framför mig. Och den visade så många saker som sker. Och medan jag klättrade upp ur hålet så läktes jag av framtiden. Det här är egentligen inte jag. Och du är inte du. Utan allt det här är vad som kommer efter mig. Fantastiskt.
Dårarnas ledare har uppenbarat sig. Ja, kom med här, kära ledare, så ska jag visa dig till din lyxkupé. Även känd som arresten. Men ni gör något mot människor här. Jag kan se att du kommer att tänka på det. De försvinner. De deponeras. De försvinner. De deponeras. Det blir bra. Kom nu. Ja, Wolfgang och Harry, vilken duo, undrar hur det kommer gå för dessa härliga typer. Det och mycket mer får vi höra i kommande avsnitt av Melpomalias julkalender. Ja. Men, mästerverket Van Munk, varifrån minns jag det namnet?